Nej. Jättefina. Nej. Nu händer det någonting. Jag gillar mest kortet med våra armar. Hur går det? Ramma! Alltså, jag ger mig inte. Kom igen, Sofia. Tack, jag kan. Du måste ha det. Hon har redan suttit i ungefär 5 minuter. Ja, jag har inte hört det. Det kom bara inte på och här kommer hon sitta hela natten. Det var på kinden och så. Jävla roligt. En jävla bajs. Om du tar en sekund så gillar du. Jävla.